det är lite utrymme framför. Ja, det finns. Jag tror den där kåpan är där så det blir någon kylning, tänkte jag säga. Ja. Mm. Ja, det är 50-tal. Ja, vadå då? Är det... Ja, det är miles. Som är... Ja, ja. Jaha, det går det. Jaha, det är jag och men... Det är inte skrivet som satt och tejplappar. Ja, de har gjort det, ja.